Hej hej! Idag ska jag såga lite panelbrädor och det mesta kommer gå i timelapse. Jag börjar som vanligt med att rulla in en stock. Stocken kommer rullas in på det hydrauliska bordet och sänkas ner som vanligt. Det är en rätt rejäl stock. Jag använder timmerpiken till att dra in den. Som ni såg så la jag på en kil som stoppar stocken från att rulla obehindrat så den inte försvinner in i sågverket. Helt apropå. Lättaste sättet att få in stocken på när den ligger här är ju att helt enkelt sänka bordet lite så att den rullar fram lugnt och försiktigt. Det jobbigaste med att bara säga tung stock är om den rullar iväg. Den är ju väldigt svår att stoppa då. Det är skönt att höra vårfåglarna i bakgrunden så här års. Så, då ligger den nästan på plats. Då ska den bara rätas upp och spännas fast så kan man börja såga. Så, då börjar jag lägga första snittet så jag får en plan yta att vrida upp stocken emot. Och där är den nästan klar. Sedan kommer vi öka upp farten och köra lite timelapse på stockarna. Och bakarna de blir ved sedan. Jag vrider upp stocken mot den sågade ytan och spänner fast den. Sedan är det bara att börja såga på allvar. Nu kör jag ungefär i 10 gånger farten så att här skivar jag upp stocken och kör med bump up. Bump up innebär att jag lyfter sågen över bräden hela tiden och plockar av allt eftersom. Och här ska jag ta hand om det som blir utav baken när man sågar upp de första brädorna. I det här fallet kommer jag att köra upp mellanlägg utav det. Jag lägger ett par brädor ihop och sedan börjar jag såga ut mellanlägg.
eftersom dessa bakarna är sågade på en sida, så den är bara vankantad på översidan, så utgår jag ifrån den sågade sidan. Så det blir lite spill första skären. Jag tar ju tillvara på alla bitar här. Det som inte blir strö eller brädor och plank, det blir ju ved och flis. Men det är ju roligt att kunna få ut så mycket brädor och plank som möjligt av det. Så, nu såg jag ut de sista mellanläggena här i sponten, och det var allt för idag. Tack ska ni ha, och prenumerera gärna på min kanal så blir jag glad, och tryck på like-knappen så blir jag ännu gladare. Tack och hej!